Okej. Okay. Tjena Kraftan. Tjena, tjena. Du, har ett byggarbete till dig, kom här. Okej. Nej, skoja. Precis. Jag har ett byggarbete. Så jag var uppe hela natten, byggt färdigt Hulthus, byggt hus till Hibs och så kommer ni direkt med nya jobb. Har du byggt färdigt Hulthus? Ja, det ska det vara. Åh, kan man få se? Ja, visst. Oh my god. Så här. Han bor ju i ett mansion ju. Ja, då ska du se Hibs-hus. Det blir nästan ännu mer. Nej, mm-hmm. Men hur mycket fick han betala för det här? Han har inte riktigt betalat än, men jag tror vi sa typ 1-2 rent guld. Typ. Shit, det är ju... What? Jag har inte gjort, som sagt, jag har inte gjort inredning riktigt, men... Nej, men det kanske han får sköta själv. Jag vill inte liksom så här, om han vill ha någon egen stil på inredningen så... Väldigt nice. Jag gillar det. Jag gillar det starkt. Ja. Jag vet fortfarande inte vem som har skrivit de här lapparna dock. Men... Ja, det jag tänkte var ju bara att jag blev rånad. Och jag hoppas verkligen att vi kan hitta någon ny ledtråd idag. Det är sjukt att vi liksom säger det. Nej, jag har inte kollat den. Nej, okej. Okay. Ska vi kolla? Vi kan ta kolla. Lind. Kollektiv. Jag tror med det är Lind. Det fall alltid Lind. Här står det två lappar om ni kollar den här. Det står: för att få tillbaka dina skott måste du vinna det du har förlorat. Det är Vinja. Vad har... Va? Ja, Vinja! Wow! Oh. What? Oh my god. Men då har du den kopplingen. Måste du vinna det du förlorat? Och det är väldigt där Vinja. Ah. Men vad har du förlorat då för något? Ja, skott, obviously. Hur vinner du tillbaka det då? Ja, det tänker jag med. En duell? Ja, men det måste ju tänk riktigt hårt här nu. Vilka grejer har du förlorat sen du kom hit till staden? Alla mina downfalls, det största downfallet var ju när jag gav pengarna till Kia. Då fick hon hela min förmögenhet. Mm. Jag fick det. Allting pekar mot Kia just nu. Ja. Så gå och ta tillbaka dina pengar. Så löser vi mysteriumet. Jag har ju typ gett honom allt. För jag typ har köpt allt här. Ja, med hans pengar. Ja. Ja, nice. Betalade böter med hans pengar och allt möjligt. Alltså, man kan, men om du har med minnet att göra... Snackade inte Krafta massor om att typ vi kände honom som förut? Jo, alltså ni alla, eller i alla fall de flesta av er, verkar ju ha tappat minnet från den tiden jag har bott med er innan i en annan stad. Nej, det känns som något jag skulle minnas. det är lite det som är grejen. Ni har ju tappat minnet. Nej. Eller jag vet inte. Minns du att du tappar minnet, Tibbs? Nej, faktiskt inte. Det är därför jag är så skeptisk. Nej. Nej. Mm. Hur minns man att man har tappat? Men om Kraftan vet någonting från ert förflut, vet du om han har förlorat någon som tidigare? Han hade en restaurang förut. Och, va? Men det här är ju en helt originell idé. Det är ingen som har tänkt på det förut. Nej, exakt. Det var, när jag vaknade upp så bara kände jag så här en urge liksom, att bara shit, det är så jävla originellt, jag måste göra det. Fast grejen var att du sålde potatis förr, du hade en potatisrestaurang förr. Och den... Ah, okej, det här är fortfarande originell idé. Fortfarande originell. den förlorade du på grund av att det var någon som... Vad var det? Det var någon som brände ner den. Va? Vilken jävla idiot brände ner min jävla restaurang. Vilken jävla... Ja. Var det någon här som brände ner den eller? Vad säger du? Var det någon här som brände ner den? Ingen här hade väl gjort det. Alla, vi är ju snälla. Nej, kanske det Matti. Kanske Matti. Jag tänker eftersom ni kom från samma stad så... Ja, ingenting. Man skulle kunna säga att någon här gjorde det. Jag har hört mitt namn nu. Vad fan? Var det Vinja? Sitter och lyssnar Vinja, på Vinja trästocken nu liksom. Ja, jag försöker höra om dina väggar kan tala och säga vem det är. Ah, ja, det har varit nice faktiskt. Ja. Okej, du får väl klura på det där då. Eller ska vi stå här och bara fundera? Jag kan inte komma fram till någonting. Fram och tillbaka. Jag kan, för science så kan jag duellera mot dig. Så vi ser om
den förbrytaren kom fram då. Jag kommer inte klå han för att jag dog mot han sist. Men han har ju redan suttit i fängelse sist för detta. Skottan. Nej, jag satt i fängelse för att jag var anklagad som hund. Det var där jag satt i fängelse. Ja, alltså, han såg ut som en bulldog liksom. Ja, men det var ju samma fall. Nej, men det var ju ett annat fall. Vad hände? Jo, du stod själv på ett skott när dina skott var borta. Så vi antog att det var Martin Boom för han skällde på dig. Och därför satt han i fängelse. Ja, just det. Men jag sa till honom medan han satt inne att, att vi har inte lyckats hitta skotten än. Så vi kan ju aldrig vara helt säkra på att det faktiskt var han. Vilket betyder att han bara kunde sitta inne på grund av ett brott. Och det var att han såg ut som en bulldog. Ah, jo, men det är förståeligt. Men så att han inte sitter än idag. Men ja, om vi tänker så här då. Ledtråden var ju att du ska vinna någonting som du har förlorat. Och du hade ju förlorat en duell mot mig. Så vi får väl duellera och sen se om du vinner då, eller? Ja, då kanske men om jag inte vinner, ska vi bara duellera tills jag vinner? Kan du bara göra dig till egentligen? Då är det lugnt. Men vad fan, det måste ju vara en äkta duell. Här håller vi inte på med sån här skitsnack. Vänta, handicap. Martin Boom får bara hoppa på ett ben. Hur fysiskt gör jag det? Så här eller? Så. Ja. Men varför ska jag få handicap för? Okej. Okay. För jag måste ju vinna, annars kommer ju tjuven undan. Ja, det är sant. Jag vill att det ska bli tänkt, för tjuven kanske inte tycker att det är en äkta duell om den ser att jag liksom har handicap. Okej. Vi gör någonting som tjuven inte märker av då. Jag får armor och han får inte ha det. Ja, jag klarar av mig så här. Okej. Okay. Och så... Mm. Det syns ju liksom inte att jag inte har kläder på mig. Liksom. Nej, exakt. Ja. Okej. Oj, vad Mattebum har kläder på sig. Ifall någon har hört. Wow. Jävlar. Okay, han har nog aldrig tagit av sig kläderna någonsin. Är ni redo? Jajamän. Ja. 3, 2, 1. Kör. Oh, jag glömde. Vad fan du gjorde för fan för tidigt. Nej, du gjorde för tidigt. Vad fan är det du snackar om? Jag kan inte skjuta. Ja. Wow, shoot. Ja. Wow. Ping. Pong. Wow. Pang. Wow. Jag kan inte ping. Höra det längre. Pong. Oh, nej. Pang. Han säger ping pong. Pang. Nej. No. Oh no. Wow. This is scary. Hur mycket skott har han egentligen? Ja, han har ju alla dina skott. Det är ju fan han hela tiden. Du fick mig. You caught me red-handed. Vad? Vad fan han... Vad fan? Vad är det här? Det är din källare. Eller jag menar, hörni, vi får inte vara här. Vad fan är det här? Vad är det här? Ingenting. Kan man rädda mig? Ingenting. Det här är ingenting, hörni. Stanna. Nej. Okej. Kan du stänga av mig? Nu är det kört. Nej. Vad är det här för något? Oh no. Är det här vägen då? Vad finns det här under staden? Men jag vill inte gå upp. Jag vill kolla med. Vad är det här för ställe? Ett läskigt ställe. Är det någon som har tjuvkikat på oss hela tiden? Det har ju kunnat lyssna. Alla bara pung. What? Går det över hela staden? Så han kan lyssna på exakt alla här nerifrån. Va? Var det Lind som gjorde det här? Vadå? Alltså det är ju ihopkopplat till Linds hus. What? Lind, kan du förklara det här? Lind? Jag kan förklara. Vad är det här för jäkla smugg? Jag är här uppe. Här uppe hon. Här uppe. Ja, där! Hej Lind! Vad fan Lind har du gjort här? Lind! Ta tillbaka ditt block Lind. Mitt block. Wait.
Var kom det här bocket ifrån? Jag har inga grannar där nere. Nej. Jo, från ditt... Nej! Nej! Mitt hus! Men Liv, vad har du? Vi är arga nu och sånt. Det här är absolut inte min avlyssningstunnel. Nej. Jag vet inte om det här är det, är det lagligt att ha tunnlar under hela staden? Ja, vad vill den här stan? Så länge det inte på någon annans tomt. Och jag har byggt under vägen. Vad säger byggmästaren? Hallå? Ja, men det här är helt enligt reglerna. Ja, och kolla, såg ni inte alla mina stöd som är där? Det finns ingen risk att det kollapsar. Nej, det är inget fel på bygget så liksom. Jag tänker det är mer en sheriffsak om det är liksom integritet och sådana saker. Och lyssna på alla samtal, det är ju sheriffen som får... Du har inte det här uppe i fall, kasinot, vad hoppas jag? Nej, jag tänkte med det. Vänta, jag går till kasinot. Jaha. Jag tror inte jag hann så långt. Jag menar, nej, den går inte så långt. Okej. Minja. Va? Hej. Tja. Du ville väl att jag skulle bygga som ett sådär sheriffställe också? Du kan inte vilja. Ja, vi hade behövt någonstans att hålla till. Kom här. Hur mycket jobb har du nu? Eller ja? Jag har faktiskt byggt upp det. Ja, du har det. Jag kan inte gå med lite beskrivningar på hur han tänkte att det skulle vara. Ja, det är det som är här över Kantos hus. Ja, precis. Oh. Han sa till mig att han ville ha någon så här spiraltrappa upp här och så skulle det liksom hänga över kanten så man kunde se ner till fängelset. Oh damn. Så här kan man stå och se ner. Åh, oh, får man spärra in någon där så kan man sitta och kolla på han. Ja. Skitbra. Ja. Jag vet inte, Kantor kanske redan har sett det. Ja, han gick för att la sig och sen så vaknade han väl. Jag menar liksom såhär, har han lyckats och sovit där inne och vaknat så borde han väl ha sett den stora utbildningen. Man kan väl tycka det. Jag tror det är det som händer. Martin bör vara skyldig till brottet av de försvunna skotten. Jaha, vi har inte hittat honom. Här borta. Jo, Kia hittade han, men nu är de tysta. Och jag vet inte varför de är tysta. Martin Böhm, vad har du gjort med Kia? Varför är hon tyst? Nej, inte... Jag vill ner under... Hur kommer man ner i din källare? Någon som vet det? Ingen, jag har ingen aning om att den fanns. Jag tror jag vet. Ja? Jag tror det är någon knapp. Det ska finnas... fler knappar? Det är här som nedgången är. Gjorde jag något? Ja, gå in i huset. Vi kan öppna åt dig nerifrån. Ja. Oh. Kommer man längre bort dit kanske? Nej, här var det dead end. Han snuddar. Vi hörde ju han nyss. Ja, han var nere i en tunnel va? Inte Linds tunnel. Finns det fler tunnel? Han har skapat själv här borta. Han sitter fast. Men hur fan hittar Kia honom? Ja, hon borde typ vara detektiv. Oj. Men, hallå! Vad är det då? Ah, förlåt! Jag har inte meningen. Peri! Så har ni han? Vart? Han ligger på marken. Hallå, någon? Vad då? Ligga på marken? Va? Han blev nerskiten. Ja, men jag ser grabbar. Välkomna. Jävlar. Fan. Aj. Ge mig mina skott igen. Ah, jag har inte tagit några skott. Nu. Någon såg dig snor skottar igen med vad? Det är ingen som har sett mig snor några skott. Jo. Vem såg mig snor några skott? När skulle jag gjort det? Jag var iväg på äventyr. Ge tillbaka skotten. Ska någon hela honom eller något? Nej, inte tills han ger tillbaka skotten. Snälla, rädda mig. Nej, ge skotten. Jag är dödsdömd, jag dör snart. Ge skotten, annars finisher jag. Okej, men hallå. Om jag skulle ha tagit skotten, då måste jag väl ha lämnat någon ledtråd, eller? Ja, du lät folk se dig. Nej, det är ingen bra ledtråd i sådana fall.
Du vet alltså ledtrådar är ju till för att leda oss till dig. Men om vi vet att det var du som gjorde det. Men, så ni vet vi ju inte att det var jag som gjorde det. Det finns inga bevis på det. Det var ju en som såg dig. Jag tror att om man skulle vara i salonen och ha hittat en bok så kanske det är en ledtråd där bara lite... Nej fan! Fängsla en jävel! Så han, vadå? Så ledtråden? Ledtråden var bokstaven bara. Det är jag som gjorde det faktiskt. Saknar lite skott slash Matti. Alltså vad fan? Varför skulle vi behöva hitta? Han försökte bara locka bort oss från honom när han sa det. Vad fan? Vad är det som händer? Ja men, påkarna först, fingersålarna. Jag fattar ingenting. Jag hittade en bok där det stod fattas det inte lite skott, Martin? Va? Det måste varit förfalskat. Jag vaknade precis upp. Tia hittade mig på rummet. Ja, ska vi ta innan ni sheriffbyrån är upp och snacka med henne? Har vi en sheriffbyrå? Okej, okay, ja. Ja, vi, ska vi har precis fått det. Vi måste testa det här och se hur det går. Så här minns jag det. Det var väldigt många som blev väldigt arg på mig. Väldigt arga på mig. Utan någon anledning, jag vet inte varför. Så jag sprang och gömde mig. Och sen när jag var under mitt hus i min källare som jag byggt där. Så hörde jag Marre säga, oh my god, nu ska jag gå och hämta massa creepers. Så då kände jag, nu måste jag ha någonting här att förhandla med. Okej? Okay? Mm-hmm. Så jag tänkte att om han ska komma med creepers, då måste jag ju kunna stoppa honom. Genom att ha någon gisslan. Och då, ja, jag håller alltså skott som gisslan här nu. Ja, okej. Okay. Ja, så du kände dig liksom orättvist attackerad av hela staden. Ja, och du var tvungen att ta... Eye for an eye, känner jag. Ja, okej. Okay. Öga för ett öga. Jag måste ju ha rätt att försvara mig. Ja, okej. Okay. Är det någonting du skulle vilja erkänna liksom? Jag erkänner att jag i självförsvar snodde Marres skott. Och enligt sektion 1-3b, paragraf 59, så får man agera i självförsvar i den här staden. Eller hur, sheriffen? Shit, vinner jag. Har vi en lagbok? Hjälp här, har ni fan advokat och grejer. Har vi en lagbok? Hej, borgmästare. Ja. Sätt i solen. Han är för tuff för mig, vet du. Jag har inte hört något. Var var ni för någonstans? Han höll på att snacka massa siffror och lagbokar och grejer. Vad är det för siffror du snackar om? Jo, som jag sa i paragraf 58b, eller om det var 59b. Nej, det står i båda faktiskt. Så står det faktiskt där att man får agera i självförsvar. Vilket var det jag gjorde. Jag fick ett hot mot mig att någon skulle spränga mitt nybygge med creepers. Vad nu creepers är för någonting. Och då kände jag att jag måste agera i självförsvar. Och då behövde jag ta någonting som jag kunde självförsvara mig med. Men hur vet du att detta skulle ske? Det vet jag ju inte. Nej. Men jag hade starka misstankar. Då är det inte självförsvar. Men vet ni att det var jag som tog skott? Ja, för att du erkände det innan. Ja. Jag hade velat säga han sätta sig i fängelse i mitten av staden så vi kan kasta pajer på hans face. Ja! Oj, hur länge då? Typ, vänta, 2 minuter. 2 minuter. Fy fan, 50 år igen. Hade du accepterat det, Mattenbo? Jag accepterar mitt straff. Men det känns inte bra. Kommer enligt paragraf 203. Va? Kommer du göra om det här? Jag kommer inte göra om det här. Förutsatt att jag inte får några nya hot från Marre. Good enough. Ja, okej. Okay, vi har ju den en cell redo liksom mitt i stan. Så det är perfekt. Ja, det är perfekt. Nej, men. Chips, ladda äggen. Innan ni kastar ägg. Är ni vill säkra... du säga några sista ord? Är ni säkra på att ni vill kasta ägg på den person som har tillgång till dynamit. Och som kan eller inte kan ha placerat dynamit under allas hem. Och har... ett sätt att aktivera det på. Oh my god. Just det, varför låste vi inte innan för att han hotade hela staden med dynamit också?
Medan det faktiskt var han som var liksom snubben som snubbade också. Han kan inte hota hela stan i fängelse. Står alla på kaffe? Jag måste också stå på igen sen. I'm sad. Åh, stackar. Ska du släppa ut då? Åh, oh, är han ledsen? Han som rånade någon, hotade med dynamit och vandaliserade min restaurang. Åh, oh, så synd om han. Tackar så. Kolla, han gråter ju. Det är en massa, det är en flod där inne. Liksom. Jävlar, gråt. Vad är det för? Shit, vad han gråter. Ser du en spann? Nej, ingen ser en spann. Okej. Okay. Jag är bara blind. He's so sad, man. Han slår liksom i... Hur länge skulle han sitta? Han åker båt i sina tårar. Tackar. Han åker båt i sina tårar. De har fan gråtit veckan.